Hallå där! Tänkte ta er med på en liten komprimerad motionsrunda. Cyklar upp här då hemifrån uppemot den närbelägna skogen som ligger en halv kilometer ifrån där jag bor ungefär. Följer den här lilla vägen, eller stigen kanske man ska kalla det, där uppe. Lugnt och skönt, ingen trafik och frisk luft om morgnarna. Till vänster odlingar. Och till höger då den stora skogen, som man kan säga. Här går vägen ner mot civilisationen igen. Ganska liten, som utmynnar i den här lite större, som går in mot Rattanaburi alltså. Passerar den här lilla kåken, sommarstugan kanske. Till höger odling av eukalyptus och gummiträd. Där borta syns Tros mast och i förgrunden då bananplantage. Här personalbostäder till sjukhuset i Rattanaburi. Och där borta ligger den stora polisstationen. Här kommer jag ner på den stora vägen nu då, som går in till stan. Ser ut så här. Här till vänster ligger sjukhuset, eller del av sjukhuset. Och ett av templen i Rattanaburi finns väl en 4-5 stycken, tror jag. Skomakaren. Och hederliga Harrys begagnade bilar. Ett av tre byggvaruhus. Affärer överallt. Här, kläder till exempel. Och bageriet då, där jag brukar köpa fikabröd, men avstår sliskiga tårtorna. En av tre, fyra banker som finns inne i stan, samt moppeaffärer, finns också tre, fyra stycken. Här vägen som går hemåt från Rattanaburi och systrarnas mathak, där jag brukar käka ibland. Skylt. Verkstaden. Och lilla polisboxen då närmast där vi bor. En av skolorna i Rattanaburi. Seven och bensinmacken där jag brukar tanka. Bannonka närmar oss nu som ni ser. Ett till tempel då på hemvägen. Här är elbolaget. Och gasstationen då för de som har sådana bilar. Här stänger jag av stora vägen och cyklar in i byn så jag slipper åka på livsfarliga stora vägen. Bra mycket behagligare här som ni ser. Ett bygge där nere i byn. Och Långkas framtid kan man förmoda. Och där har hans skylt då, sväng upp till vänster och sen är jag hemma.